Hallå! Nu är klockan 12 och du är varmt välkommen till bokashi.se's Instagram. Hallå Eva Majsan, först med att vinka. Underbart, den här inledningen på den här livesändningen blir lite knasig och det är för att vi har ett fruktansvärt oväder på väg in. Och därför så blir starten på den här livesändningen så här. Kort presentation ute i trädgården, rusa ut, visa hur trädgården ser ut, in i köket och djupdyka i ämnet som jag är inbjuden för att prata om, nämligen bokashi. Och för dig som inte känner igen min nuna så heter jag Sara Bäckmo och jag skriver en blogg som heter Skillnadens trädgård. Hallå allihopa! Och just nu så står jag tryckt mot en vägg för att minimera blåsten. Och hoppas att klara detta innan det brakar lös med regn. Och jag är inbjuden nu för att göra en rejäl livesändning i ett samarbete med bokashi.se som jag också samarbetar med i mina kanaler kring Skillnadens och är väldigt stolt över det samarbetet. Men innan jag fördjupar mig i detta nu så tänkte jag då att jag skulle rusa ut i köksträdgården trots att det blåser. Och nu går solen snart i mål när regnvädret kommer. Så ska vi bara titta lite kort på hur min lilla köksträdgård ser ut idag. Innan vi så att säga tar oss vidare i ämnet. Så vi inte bara sumpar det här tillfället och faktiskt går ut. Så varmt välkomna allihopa. Det finns också möjlighet att ställa lite frågor och sådär senare idag. Jag har valt ut ett gäng av dem redan. Så får vi se hur mycket som vi hinner med. När vi går runt i trädgården nu så kommer det att blåsa lite grann. Men jag håller lite koll på kommentarerna och är det så att ni undrar något specifikt så ska jag försöka plocka upp det om vi hinner. Och också kort berätta någonting om vad det är vi ser. Så nu är ni ett helt gäng som har hunnit att komma in här. Jätteroligt! Ska vi låta traktorn fräsa förbi här. Det är stora gödseltider nu. Här på landet. Och här ser ni molnen. Nu rullar det in liksom en jättestor front. Det här är min lilla köksträdgård då. Som ligger i Kalvsvik, söder om Växjö i Småland. Och den delen som ni ser i bild nu är uppbyggd förra sommaren, förra våren. Och här har jag till stor del använt mig av bokashi kompost, så det har varit en viktig ingrediens. Och jag älskar att få visa den här lilla trädgården och få visa möjligheterna som finns också i en liten trädgård. Den här bortre delen av köksträdgården nu är anlagd i år. Så det är liksom från 0 till 100 på väldigt kort tid. Här har jag varit ute idag men blev avbruten av förra regnvädret. Alltså det var verkligen en fruktansvärd störtskur. Och skördat potatis. Växer broccoli. Paprikor på en kompost. Och självklart vill jag ha några pallkrageodlingar också i den här lilla trädgården. Och det är huvudsak för att kunna visa och inspirera den som gärna vill odla i pallkrage men inte vet riktigt hur man ska starta. Så allt det här är också nytt och den här pallkragen som ligger närmast i bilden gjorde jag i juni. Så den färdigställdes för en månad sedan ungefär, men då ser ni också vilken potential det finns. Lådan som jag visar nu, den är sådd i juni och det är sommarblommor. Här har jag redan börjat skörda röda blad till mina buketter. Och så där ser lilla stugan ut. Blir en liten trädgårdsrunda som start på den här. Ja, vad kan vi ha tillsammans? Drygt en halvtimme och sånt. Där vi ska
prata mer om Bokashi. Och där jag är inbjuden för att berätta lite grann hur jag använder Bokashi i mina trädgårdar. Så här framför huset mot vägen odlar jag rosenskära. Och sen så på andra sidan muren, så att säga, just mot vägen, så växer det sojabönor. Men allting som är värmekrävande växer ju oerhört långsamt i år. Och nu vet jag att det blåser lite grann i öronen på er, men vi har snart passerat hela den här lilla trädgården och då ska vi gå in istället när det låter lite bättre. Det är en mixad bädd av lite allt möjligt. Och här är bädden där jag bara odlar blommor som jag plockar in till snitt. Så det är en liten snittblomsodling, kan man säga. Och den är också ny för året och jag började bygga den här i april. Så det är också liksom 0-100 på väldigt kort tid. Träflisen köper jag från byns sågverk. Och andra markberedningsföretag säljer också träflis. Nu kommer regnet. Oh, vi hann! Men det här är min lilla gulliga pytteträdgård. Som ju är väldigt olik den som jag har hemma. Och det är väldigt roligt att ha två trädgårdar. Man kan jämföra och göra olika experiment och sådär. Nu kilar vi in så vi slipper regnet. Käkar ni lunch eller vad har ni för saker för er? Jag har skjutit upp min lunch för att kunna göra den här sändningen tillsammans med er. Åh, hej! Här har jag förberett ett litet lugnt hörn i köket på Berghem, som det här lilla huset heter. Här är gårdagens vildblommande bukett. Och sen har jag plockat lite dahlior och lejongap på morgonkvisten. Så jag brukar faktiskt sitta här i köket och arbeta. Jag tycker jag älskar kök. Kök är mysigt. Och det är, på ett sätt så är ju kök också någon form av liksom centrum och hjärta för mycket av det som händer i en familj. Men lite grann också för trädgården, kan man säga. Och det har ju kommit att bli ett av mina verkligt liksom stora motivationer i trädgården, att sno ihop någon form av kretslopp i hela vårt liv på landet. Och odlingen, mathållningen, skapas ju liksom en länk mellan de två delarna med det som är komposten, som är ett restavfall. Så att jag älskar liksom den här symbiosen som jag kan få de här delarna att bli, om jag intresserar mig särskilt för hur det ska vara och har en målbild. Ja, vad roligt att se vad ni hittar på för någonting. Ätit frukost 12:00. Den har man ju aldrig varit med om som småbarnsförälder, kan man säga. Och växthus levererat och nyammad bebis. Gud vad underbart. Njut för tusan. Ja, det ska handla om Bokashi. Och först av allt så skulle jag vilja ta tillfället i akt och säga någonting. Många av er som följer Skillnadens, mina andra kanaler så att säga, vet att jag gärna pratar väldigt gott om Bokashi. Men då ska du också veta att jag ibland censurerar mig ganska mycket och inte alls är riktigt så utsvävande och så här bara, wow, jag är så fett glad för det här som jag kanske skulle vilja vara alla gånger. Och det kan vara svårt när man jobbar som influencer och göra allting rätt. Och för att inte liksom trilla på andra sidan pinnen så ibland så försöker jag hålla tillbaka lite grann. För det är mycket med det här med annonsmärkning. Och i princip varenda gång man nämner någonting som man har ett samarbete kring så ska det annonsmärkas och så. Så idag skulle jag verkligen vilja ta tillfället att vara precis så entusiastisk och ibland rent av liksom känslosam kring det här med Bokashi som jag faktiskt är. För att
Jag tror att om det inte var så att jag 2012 eller 2011, jag kommer inte exakt ihåg vilket av åren det var som jag började, hade hittat på Kashi, så hade jag inte kunnat liksom bygga den här strukturen som min trädgård hemma på Skillnadens har blivit. Och utan trädgården hade jag inte kunnat liksom växa heller riktigt som Sara, så som den som jag har blivit. Så att jag tycker att jag har liksom ett stort tack och skicka till Bokashi-metoden, för att det har gett mig så stora möjligheter. Och jag blir väldigt glad när jag ser att andra liksom också börjar nosa på det här och man är nyfiken och så. Och ibland så kan jag bli lite rädd och också orolig när jag ser vart diskussionerna ibland förs. Därför att det är väldigt mycket som är på detaljnivå, där jag tycker vi diskuterar ibland oviktiga saker. Därför att när det kommer till kärnan, för det som är viktigt för mig och som jag tror också skulle kunna vara en väldigt viktig poäng för många andra, så handlar ju det om själva användningen. Alltså det konkreta sättet som vi komposterar inne och direkt bär ut komposten i köksträdgården och får en omedelbar användning för den. Jag ska ge ett exempel på det sedan. Man kan göra det här på många olika sätt också, men min erfarenhet av tidigare komposteringsmetoder, de ger inte den möjligheten. Och det, för mig har ju det varit det liksom allra mest omvälvande. Och min resa med Bokashi, den startade ju då, det var 2011 eller 2012, jag minns inte riktigt. Då hade vi två små barn. Och hade en vanlig trädgårdskompost som jag matade med hushållsavfall också. Vi bor ju på landet, så att det här var ju också innan man var tvungen att ha särskilda tillstånd och du vet allt sånt där. För så gjorde mina föräldrar och så gjorde också jag. Och sen var det väl en dag då när vi skulle vända den här komposten och jag såg att ett av barnen visade ett väldigt intresse, för då hade det hade börjat liksom ploppa ur musungar ur komposten ungefär som i en popcornmaskin. Pop, pop. Åh, vad det regnar. Och det står nästan helt snett nu, så här horisontalläge på regnet. Usch. Så att det var en musfamilj som hade bott in sig i komposten och jag bestämde mig för att okej, det säkert jag inte ha det. Och då stod det mellan att skaffa en varmkompost, alltså en binge för det, eller att ta tag och nosa på det som alla pratade om just då, vilket var Bokashi kompost. Jag valde det senare. Och jag hade inte tänkt prata så mycket liksom om rent praktiskt hur man gör och jag gör i köket. För det har jag gjort videos om. Och jag vet att Malin och Linda och Jenny på Bokashi.se skriver om detta hela tiden. Så ni kikar bara på Bokashi.se för mer info och skickar frågor dit. Men så när jag då hade en av mina hinkar, den första klar, och jag grävde ner den. Det måste ha gjorts då i augusti eller någonting. För i oktober så var jag i grönsakslandet och så grävde lite då för att kolla vad som hade hänt med komposten. Och jag kommer fortfarande ihåg den här bara nästan chocken över att gräva ett hål där komposten har varit, och jag hittade lite papper från en äggkartong och så äggskal. That's it. Ingenting annat. Och jag fattar liksom inte vad det var som hade, vart tog det vägen någonstans? Hur kan det bli gjort så himla snabbt? Och redan där då, när jag började liksom kompostera de första hinkarna, så förstod jag vilken poäng som det var rent praktiskt för mig, både i huset och i odlingen, med det här sättet att kompostera. För att det skalar bort en hel massa olika steg, och det är det som gör det så himla intressant, tycker jag. Så redan första tiden när jag hade bekantat mig med Bokashi så blev jag ganska överväldigad och förstod liksom hur arbetsgången för mig i trädgården skulle kunna förenklas väldigt mycket. Och jag har varit ända sedan jag var ganska ung väldigt intresserad av kompost också, eftersom min mamma komposterade väldigt mycket. Så jag har liksom sett på håll hur det går till, och innan jag skaffade Bokashi så hade jag också ett långt pärlband av olika vanliga komposter. Som jag då vände. Och varje kompost tog en dag att vända ungefär vid ett tillfälle. Och i sällskap med flera barn. Och sen skulle man ju då anpassa så att säga göromålen i köksträdgården efter när komposten var färdig att användas. Vilket gjorde att om inte komposten var färdig att användas så blev allting uppskjutet i trädgården när jag behövde gödsla eller behövde förbättra jorden på något sätt. Och just den biten, det är ju det som är grejen för mig. Igår, eller om det var i förrgår till exempel, hemma på Skillnadens, så behövde jag skörda bondbönor,
gödsla upp jorden så jag kunde så nya bladgrönsaker. Och så gjorde jag det, grävde 3 hål, fyllde ner 3 hinkar bokashi och sen är det färdigt. Så jag behövde liksom inte göra massa förarbete innan det där steget med att göra det som är roligt. Och det är lite grann det som jag vill förmedla i mina kanaler också, att den här liksom enkelheten och mångfalden i bokashi, att kunna använda i köksträdgården, i en pallkrage, i krukor, i små tunnor, att göra jordfabriker, kompostera i säck. Det finns så många olika sätt, men som alla bygger på samma metod och som gör det väldigt flexibelt och därmed användbart. Nu blir det många saker att säga på en gång här. Men då noterar ju ni nu att det här är ju inte min trädgård hemma, utan jag har ju en annan trädgård som ligger 3 kilometer bort, som är Skillnadens trädgård, och det här är Berghem, mitt lilla kontor. Och fram till mars förra året var det, när jag köpte det här huset, så har ju min odling mycket kretsat kring det stora. Och att hitta bra metoder för att just kompostera stort egentligen. Jag vill säga, mycket vill ha mer, men jag hämtar gärna inte köksavfall, men grönsaksavfall och frukt och sånt från vår lanthandel och komposterar. Vi behöver mycket, mycket kompost. Och det som hände när jag köpte det här lilla huset, det var att jag plötsligt började intressera mig för hur det funkar i ett litet hushåll. Alltså så här i mitt lilla kontor så blir det väldigt lite matrester, lite äppelskrutta, teblad och såna här saker. Och då har jag ju kunnat väga då olika komposteringssätt mot varandra också. Maskkompost, mer traditionell kompost som jag har där. Också provat att gräva ner direkt i landen. Och så bokashi-kompost då. Och bokashi-kompost vinner i alla längder. Det är verkligen super, super bra ur de mer praktiska perspektiven. Så det tycker jag, det är hemskt roligt att konstatera det när man har testat lite olika varianter och kunna säga att men här har jag ett vinnande koncept för det sätt som jag vill odla på. Så det tänker jag fortsätta med. Jag tänkte bara visa lite, några små saker som jag tog med. Till exempel tog jag, det här är en burk med bokashi-strö. Och det är den burken som står hemma under vår diskbänk. Jag har lämnat lite till Filip om han skulle vilja fylla på hinken idag. Så jag har en ganska stor bytta. Den är inte så liten som, eller så stor som den som, den är inte så liten som den som följer med startkittet när man köper bokashi. Och det är för att vi komposterar mycket. Så att vi fyller en stor kranhink med bokashi på ungefär 2 dagar. Så vi producerar ungefär 5 liter liksom kompost från köket per dag. Och då är vi 6 personer i hushållet. Allt, ja men du vet, snytpapper och alla fruktgrejer. Nu är det en del växtdelar och sånt där när man har skördat mycket som åker i där också. Och sen har jag en påse bredvid med strö som jag fyller på. Det här luktar supergott tycker jag, det här ströet. Jag är verkligen förtjust i det. Jag har provat att använda biokol som är spetsat med EM-bakterier också. Men jag tycker inte att det luktar gott. Det kanske är väldigt praktiskt, jag vet inte. Men jag är väldigt nöjd med det här. Och då är det här är strö från bokashi.se. Och ni som undrar nu, så är jag ju har ett annonssamarbete med bokashi, men jag köper alla mina saker själv, så att jag, ja, det är liksom inte så att jag får alla saker som mitt hushåll behöver. Kanske man skulle få, men jag har valt att inte ha det så. Det här är ju den enda saken egentligen i min odling som är att jag har en löpande utgift förutom fröer, men jag har inga andra saker, köper ju ingen gödsel, köper väldigt lite grejer annars till min löpande odling hemma. Så det är fröer och bokashi-strö. Och det är också en diskussion som återkommer ibland. Att bara, måste man hålla på att köpa grejer? Men det här spar mig så väldigt mycket tid. Så att jag är väldigt glad över att få lägga ner de kronorna som det kostar. Jag brukar köpa 10 påsar. Så det blir 10 kilo på en och samma gång. Och så räcker det bra. Här på berget i min lilla stuga, så har jag de här hinkarna. Jag hoppas nu att de finns kvar hos er, Malin och Linda och Jenny. Men det här är en lite snyggare variant av kranhinken. Den är inte riktigt lika praktisk att använda tycker jag. Men den funkar bra i det här lilla huset. Och här vill jag,
ja, ibland så när kommer folk hit och sådär, så vill jag ha någonting som är lite finare helt enkelt och inte, ja, jag ska inte säga ser grisigt ut, men den här, den andra, den svarta hinken kan se lite, den ser lite ruff ut liksom. Och det passar mig jättebra hemma, den är svart, den ser inte lika skitig ut. Så här behöver jag vara lite mer noga, men det är också en kranhink, så den har en kran här längst ner. Jag tycker det är så äckligt att visa hur det ser ut inuti komposthinkarna, så jag struntar i det. Det finns ju bruksanvisning och så på nätet på bokashe.se som ni kan kika på. Så jag har två stycken sådana här hinkar igång här på berget. Det tar några veckor för mig att fylla en sån här. Därför tycker jag att det är lite lättare att ha en liten hink där det liksom inte börjar komposteras på det sättet eller spjälkas i den stora hinken. Och jag tror att den som bor i en lägenhet till exempel eller har en sommarstuga skulle ha väldigt stor nytta av det här mindre hinken när man komposterar. Men sen hemma har jag ju då de här storhinkarna. Och jag tycker alltid att det är lite pinsamt när man ombeds att visa upp hinkarna, för att de ser ju ut som de gör efter ett tag. Och till Bokashis nackdel så är ju de här hinkarna oerhört hållbara. Så att flertalet av dem, jag tror jag har 8 hinkar som är igång samtidigt, kranhinkar, så har jag ju endast bara behövt byta ut några lock under de här åren och kanske en kran också. Men annars så håller ju de ihop och behöver liksom inte bytas ut. Så, och då blir de ju lite slitna efter ett tag, både invändigt och utvändigt. Men det är ju så det ska vara också, det ska ju synas att folk använder grejerna. Så en kran ner till, där man alltså tappar ut en vätska som samlas här i den nedre delen av hinken. Det här finns jätteväl beskrivet på nätet. Och så ett lock här uppe. Och jag brukar göra anteckningar på locket så att 15 dagar efter att jag så att säga har satt på locket för gott så ska det datumet stå här uppe. Jag har lite blomflugor här. Och då kan jag lätt se bland mina 8 hinkar som är på gång att ja just det, nu kan jag ta den här hinken för det datumet har vi passerat. Så det var vad jag gjorde häromdagen när jag hittade 3 hinkar i hallen i ett litet skåp, och det är där som jag har dem. Så den stora hinken för stora hushållet hemma, liten hink för det mindre hushållet. Jag har också vanliga 10 liters hinkar som jag använder i nödfall. Och i 10 liters hinkarna där brukar jag använda ett rivet papper, rivet tidningspapper som fångar upp en del av kondensen och det vattnet som annars i kranhinkarna då rinner ner i botten så att säga. Så det är de 3 varianterna. Sen har jag en fjärde variant faktiskt som jag inte har använt så mycket i år eftersom jag velat utforska en annan komposteringsmetod också med maskkompost. Och det är alltså jättetunnor om 60 liter som jag också har köpt, det kanske man inte får säga högt, men via Malin här på Bokashi då, för att prova och kompostera väldigt stort. Och det var ju också en sån här bara, gud vad roligt. Samla matavfall från vår lanthandel, dela det i bitar, varva med, det finns en jämförelse av hinkarna. Nu läser jag kommentarerna samtidigt, det kanske vi kan ordna sen. Du vill se det här nu, jag kan plocka upp dem så ser du. Blir det lite spretigt, men det blir ju så här på, så du ser den här är lite mindre och den är smalare. Byttan inuti är inte så stor heller. Nu tappar jag bort vad jag var någonstans, vad jag skulle säga för någonting. Ja. Ingen som ville påminna mig om vad det var jag pratade om innan jag typ tappade bort mig. Men jag tänkte att de sakerna som jag egentligen ville säga någonting om har ni sammanfattat ganska bra i era frågor. Stor kompost, avsluta det. Stor tunna 60 liter, varva med det här avfallet och matavfallet eller grönsaksavfall, fruktavfall. Och sen använder jag strö, alltså typ inte sågspån, kutterspån som jag också har köpt från lokala sågverken i stora säckar. Och alltså det blev så himla fint. Så att det är det som jag har använt när jag har byggt upp en del av bäddarna här ute i lilla köksträdgården.
Och det här är ju ingen kran eller så i botten på dem, utan då får man mata på med ganska mycket kutterspån emellanåt. Och det har förmultnat oerhört fint. Och komposten verkar stabilisera liksom det som annars kan göra det lite surt, eller att det kan bli svårt att bryta ner så här trämaterial. Men det blev verkligen jättefint och det har vuxit väldigt, väldigt bra i det. Yes, jag har förberett några papper med några av alla många frågor som kommer. Jag ser att några av er som kommenterar nu har ungefär samma frågor som de som jag har plockat fram. Så vi tutar på här. Då ska jag knyta ihop säcken sen, har jag tänkt om några minuter, med att ge några tips om vad vi gör just precis nu i trädgården när det gäller bokashi kompost. Och då undrar Eva, en mycket bra fråga vid den här tiden på året. Vad gör man om man inte har någon bra plats ledig att gräva ner på? Och då kan man bara låta de här hinkarna stå. De kan förvaras liksom under lång tid, de blir inte dåliga. Det man måste se till om man låter hinkar stå under sommaren, det är att det är tätt så att inte flugor kan leta sig in i hinken. Alternativt då att de lägger ägg på utsidan av hinken som utvecklas till larver som sedan letar sig in i hinken. Så att om ni vill ha hinkar som står utomhus, för det första ställ dem i skuggan så att de inte bara exploderar. Eller ja, du vet att det börjar pysa ut en massa grejer. Och lägg gärna någonting som är tungt ovanpå. Man kan ställa hinkarna ovanpå varandra och då trycks liksom locket ihop så att det blir svårare för små insekter att leta sig in. Om man skulle upptäcka att det finns fluglarver, de är vita, de krälar omkring, de ser skitäckliga ut, som ser ut som så här små likmaskar eller någonting. Så är inte komposten är inte dålig, det är bara det att det är små larver i. Och det vill vi inte ha inomhus naturligtvis. Men flugor lägger larver överallt där det passar dem. Det är en naturlig del av det, allt det som finns runt omkring oss. Så jag gräver ner dem precis som vanligt i jorden. Flugorna kläcks så småningom och försvinner till sitt. Så komposten är inte dålig, det är äckligt att hantera inomhus, men utomhus, fine. Så där, man kan alltså förvara komposten då under en lång tid. Och då kan det ju vara så att man kanske vill ha de här hinkarna till någonting. Man kanske bara har två hinkar. En sak som jag provade förra året, som innebär ett litet extra köp, det är faktiskt de här komposterbara plastpåsarna som jag vet att Bokashi har också. Och jag köpte dem på prov och trodde aldrig att jag skulle behöva använda dem. Men jag använde dem i princip en hel vinter. Så då langar jag ner komposten, bara tömmer hinken rakt ner i en stor, grön, ganska tunn plastpåse. Och sen så la i en extra soptunna, om jag inte minns fel. Och där förvarades komposten. Nu på sommaren så tycker jag att det är mycket smartare att lägga komposten och varva tillsammans med löv eller gräsklipp eller liknande. Kanske i en tunna eller lite större byttan på något sätt. Så att man kan skapa det som kallas för en jordfabrik, fast utomhus. Och så att säga mellanlagra komposten där. Och sen när man behöver gödsla på inför en sådd på hösten eller man har plats ledig, så gräver man sitt hål och tömmer ner grejen där. Men tänk på då att inte mellanlagra någonstans där det är, alltså där det blir så tungt så du inte klarar av att bära. De här 60 liters tunnorna, när de var fyllda med kompost, så var det precis nätt och jämnt så att jag klarade av att baxa omkring dem. Så att tänk på liksom tyngden där. Så spara i hinkar, alternativt i komposterbara plastpåsar i en gammal soptunna till exempel. Eller gör någon form av liksom jordfabrik eller förvaringsplats som är provisorisk utomhus där du sen kan hämta saker och ting. Här behöver du också tänka på en del som vi kommer till senare, alltså med skadedjur och sådana saker. Men det kan vi ta då. Evelina undrar hur man gör på vintern när man inte kan gräva ner. Och det är precis på samma sätt. Du sparar komposten. Komposten kan stå utomhus på vintern under ganska lång tid. På sommaren kanske jag har haft tunnor eller säckar eller hinkar som har stått i liksom några veckor. Jag tycker att det är lite vanskligare för risken för de här liksom fluglarver och sånt ökar. Så jag försöker gräva ner så mycket som möjligt när jag kan. Och kanske förvarar komposten inomhus hellre, så har extra många hinkar. Men på vintern om man bor i lägenhet, då ställer man ut hinkarna på sin balkong. De fryser ner och komposten fryser ner, men den tinar och har exakt lika fint resultat i liksom hur snabbt den bryts ner och så i jorden senare efter vintern. Så att försök hitta en lagringsplats till där.
Och jag kommer tillbaka till det lite senare också. Men var inte rädd för att spara komposten när man inte kan gräva. Det kan vara suveränt för den som har en odling som ligger en bit bort och man behöver transportera komposten och sådär. Rent praktiskt är det ju mycket, mycket enklare just den biten med att hantera på kanske komposten än att hantera liksom vanlig kompost då, som man inte vill bokasha, utan lägga i en varm kompost eller liknande och man behöver hålla på att transportera och så. Och då kommer vi till skadedjuren. Och det är Anki med flera som undrar. Jag fick sork i mina lådor efter att ha vänt ner köksavfall. Har du haft liknande problem? I min trädgård hemma så har jag möss, jag har sork, jag har mullvadar, jag har hundar, jag har barn, jag har katter. Ibland så vet jag att räven har varit på besök och vi har harar och rådjur och ibland älgar och kor. Så att det här med skadedjur tycker jag är ett ganska svårt kapitel. För att jag, om någon säger till mig att ja, men du har ju sork, det måste vara för jäkligt. Så kan jag säga att ja, men det är värre när kon smiter från hagen och rullar sig i purjon. Eller barnen rensar fel land. Eller jag tror i år har kuling dragit rakt igenom en ärtplantering till exempel. Så man får liksom väga fram och tillbaka. Men det är ju inte roligt att ha skadedjur. Och min mardröm vore att ha råttor. Vilket vi tack och lov inte har fått. Så att jag har lite svårt att säga liksom vad som ger det ena eller det andra i min odling. Men när jag läste kommentarerna bland frågorna både på Bokashis Instagram och också min egen, så ser jag att det är många som kommenterar och upplever just att sork har varit ett problem som inte har funnits tidigare. Och så kan det ju absolut vara, men jag upplever inte att jag kan härleda det just till Bokashi. Däremot så vet jag att jag vissa år har haft ganska mycket möss, men möss finns ju också i en varmbänk som byggs bara av hästgödsel till exempel. Eller om jag har annan typ av hushållskompost och så. Så det är lite svårt, så här, vad är hönan, vad är ägget och så. Men om man tycker att det blir problem med bokashi så kan man försöka hitta andra sätt. Att till exempel kompostera i en tunna eller något liknande och sen använda komposten när den är färdig komposteras. Men då förlorar man ju den här liksom, den superpraktiska delen med att direkt kunna gräva ner komposten. Men då kan det ju finnas andra saker som driver. I Kanada har de björn, skriver jag ner. Ja, vilken mardröm att se en björn som äter i kompost. Jag såg också att det var flera som kommenterade med hundar. Vår Newfoundlandshund Kuling, han väger ju 60 plus. Och han har ju ibland irrat sig ut och ätit kompost. Och då har han behövt bo utomhus alltså, i flera dagar för att det luktar så fruktansvärt illa. Hemskt illa är det. En del hundar vet jag blir väldigt dåliga av att äta kompost också. Så mitt tips till er som gräver ner bokashi är att lägga på kompostgaller. Det är det som är grejen. Hönsnät kan djuren lätt pilla upp. Men om man lägger kompostgaller på och som en liten sten eller bräda på, det är idiotsäkert. Så när det gäller sorken så har jag inte så mycket att tillföra. Jag vet att om man odlar bondbönor så avger bondbönan någonting som sorkar och mullvadar inte lär gilla. Så det kanske man kan ha som ett tips att sätta ner lite olika. Och så skriver Mona att det är ett sorkår i år. Mm. Elin undrar om jag har använt andra EM-produkter i odling eller annat. Och jag har provat att använda den här EM-vätskan som man köper på flaska. Det som jag tycker är lite krångligt med de här sakerna och också med vissa andra av de här sakerna som sägs liksom ger väldigt bra resultat och prova det här och den här är nästan som en mirakelkur och så. Det är att många av de här grejerna är sånt som man behöver liksom rent långsiktigt arbeta med för att se en effekt. Ja, jag har arbetat med det här i 5 år och sprayat EM på mina tomater i si eller så många år och ser den här utvecklingen. Och där jag är i mitt liv, i mitt odlande, som 4 barns mamma som jobbar ganska mycket och försöker liksom sno ihop allting, så har jag inte möjlighet att vara så långsiktig i mitt odlande. Och om jag skulle ha det, nu är jag ju långsiktig med bokashi, men jag kan inte alltid ta mig an ett nytt experiment och fullfölja en dokumentation av det på det sättet. Så det är ju en nackdel. Kanske man skulle behövt liksom folk som är oberoende som kan studera på annat sätt och så.
Men just på Kashin är det mycket lättare att se den uppenbara nyttan. Jag gräver ner avfallet i jorden och sen blir det jord. Men de här andra EM-produkterna har jag inte varit fullt lika frekvent med av den anledningen. Men jag har provat och det jag kan säga är att jag ser inga nackdelar. Liksom. Men jag kan inte heller säga exakt vad fördelarna är. Och nu är jag helt transparent med detta. Medan det finns andra som säger att det här är that's the shit. Lovisa undrar någonting som är ganska bra att nämna i sammanhanget. Hon berättar att hon skulle vilja börja och kompostera med Bokashi. Men bor i en lägenhet. Och hennes sambo är väldigt orolig över lukten. Och min man tömde en hink. Vi har en 5 liters hink på diskbänken som han sen tömde i en Bokashi hink. Och han öppnade på locket och det var liksom bara tyckte att det luktade riktigt skit. På sommaren tycker jag det luktar värre. Jag tycker inte heller att det luktar hallon alltid. Men då är jag också en lite mer slarvig kompostör. Så att precis som med surdegsbrödsbakande och sånt där, så tänker jag att okej, inuti den här hinken så finns ju en massa goda ämnen med så här mjölksyrebakterier och sånt som lever om här och som säkert skulle kunna infektera på ett bra sätt den nya komposten. Så att jag ser ju ingen nytta med att hålla på att diska ur de här hinkarna. Ja, jag tömmer och så fyller jag på nytt bara. Och det bidrar ju kanske lite grann. Så att den som är extremt känslig. Alltså jag tror att det kan, att man ibland stundom kan ha problem. Inte med att hinken står inomhus och efterlagras. De här 14 dagarna som de ska jäsa inomhus. Det tror jag inte är något problem alls. Utan det är mer när man öppnar komposten. Men där skulle ju du, Lovisa, kunna göra en deal med din man då. Eller sambo. Att ni provar. Under en månadstid till exempel. Och att du alltid åtar dig att fylla på komposten utomhus. Fast du har hinken inomhus. Och så tipsar någon där om att biokol gör att lukten i princip försvinner. Där har ju jag helt andra erfarenheter. Jag tycker att lukten blir helt annorlunda. Och den faller inte alls mina smaklökar eller doftlökar. Det går inte för mig. Men precis som allt annat så måste man ju prova sig fram. Sassa undrar om det går att lägga vissna inomhusväxter i Bokashi-komposten. Absolut. Små söta blommor eller när man har torkade pelargonblad eller allting sånt där. Vissna skälkar och sånt. Det man ska undvika, säger instruktionerna, det är att lägga ner jord. Därför att i jorden finns de här mikroorganismerna som lite grann sätter igång processen. Alltså jag fuskar ibland, men jag slänger väldigt sällan ner liksom en hel krukgrejs. Utan det kan vara om jag har planterat någonting och jag liksom skuffar ner lite jord i komposten för att det känns onödigt att gå ut med det. Så det är väl egentligen det enda. Men alla de här andra sakerna funkar jättebra. Jag vet också de som har andra typer av komposter och använder till exempel här EM-vatten för att starta igång en mjölksyreprocess i en stor säck till exempel, där man samlar växtmaterial, gräsklipp, löv och så vidare. Så man kan göra på så väldigt många olika sätt. Och här skulle jag nästan tipsa faktiskt om att gå med i bokashi.se's grupp på Facebook, som är en oerhört trevlig kompostgrupp. Just för att ta intryck och inspiration av andra som komposterar, för folk är jäkligt kreativa i handlingen. Så om man behöver inspiration från andra så kan det vara en bra idé att gå med det där. Jag hinner ju inte läsa alla kommentarerna, det är nackdelen. Jag brukar tända ett ljus precis innan öppnar komposthinken. Alltså om jag tycker att det finns risk att det luktar illa, då går jag ut på trappen. Men det är ganska sällan. Gina Fina skriver angående krukor på altanen. Och det här är ju så fint att kunna använda bokashi-kompost i krukor. Direkt i krukan istället för att gå omvägen om en jordfabrik till exempel. Men Gina Fina undrar om effekten blir sämre när man har krukorna på fat och de inte har kontakt med marken, än om krukorna står liksom direkt på marken och maskarna kan komma in i. Och ni som följer mig vet ju att jag älskar att se maskarna och särskilt frodas de i bokashi-kompostkrukor. Men det här är ju en bieffekt som är positiv. Det blir jord och det blir näringsrik fin jord också om man inte har liksom en bra masktransport in i krukan. Så att det är inte masken som är avgörande för hur komposten bryts ner, utan det är mikroorganismerna som finns både i komposten och också i själva jorden. Och att de samverkar och interagerar med varandra. Så du kan med gott resultat ha kompost i krukorna.
bara ståendes på fat. Hemma är jag inte alls så noga. Jag gör mycket av det som känns praktiskt för stunden. Så att jag brukar sällan blanda min kompost med jord eller växtdelar, utan jag öser ner det i krukor eller i pallkragar, så lägger jag jord på toppen. Det brukar funka jättebra. Jag har gjort en video med ett experiment. Nu har jag dragit över 10 minuter här, men snart. Ett experiment där jag komposterade i kruka färsk kompost och sen så på kashikompost. Och där har jag inte gjort någon uppföljning av den videon, därför att komposten blev same och den blev ganska dålig. Så jag antog helt enkelt att någonting har blivit fel i liksom syretillförseln eller ja, i processen. Och så kan det ju bli ibland. Men jag har råkat ut för det extremt sällan, alltså med tanke på hur mycket jag ändå har komposterat. Så ja, det kan bli lite si och så också. Men maskarna har liksom ingenting med det där att göra, utan det blir jord oavsett. Och sista frågan kommer från min odlarvän Katinka på Flaten. Och Katinka har anlagt ett nytt tunnelväxthus. Jättespännande att följa. Stort tunnelväxthus som ligger på en gammal sjöbotten. Och byggt upp odlingsbäddar på denna. Och den gamla sjöbotten, den är stenhård. Och det är väldigt svårt att gräva ner någonting där. Och då undrar Katinka hur hon kan göra för att sprida bokashi i tunnelväxthuset för att förbättra jorden där då. Så småningom få en lucker och fin jord. Men nu när det inte går att gräva, hur gör man? Och här får vi ju ha i åtanke då det här med djur. Så får man väga lite grann fram och tillbaka. Men det som jag gjort i mitt tunnelväxthus när jag satte upp det. Och det var ju då inte på en sjöbotten, så det var inte riktigt så hårt. Men där fanns inte liksom någon jord att gräva. Och då täckte jag med tidningspapper först för att mota bort ogräs. Och sen la jag kompost eller gödsel, gräsklipp och annat ovanpå detta. Och täckte sedan då med andra växtdelar. Så att jag byggde upp, kan man säga, som en, liksom en blandad lasagnebädd eller liknande. Med kompostmaterial av olika slag. Inte bara bokashi. Och det som händer då, det är ju att mikrolivet ser till att röja om i allt det här. Så att det så småningom blir grävbart. Nu vet jag inte exakt hur det funkar med en gammal sjöbotten och hur lång tid det tar. Men om några år, om inte annat, så har man ju byggt upp på höjden en användbar jordmån. Liksom. Så skulle jag absolut göra. Jag tycker inte själv att det är ett alternativ för bokashi i mina odlingar. Att göra liksom mellankomposter som är mer permanenta, liksom att där komposterar vi bokashin och sen flyttar vi det vidare ut i trädgården, för då tycker jag att man går förlorad lite grann om den här, det liksom fina och enkla med bokashi, så jag försöker hitta kringvägar kring det. Så det var de frågorna som jag har valt ut, jag hoppas att det gav lite inspiration, och som sagt, sen så kollar ni på sajten på bokashi.se och också i Facebookgruppen och ansöker om att bli medlemmar där, så kan ni få mer inspiration också. Och jag tänkte att jag skulle vilja avsluta den här lilla sittningen med att berätta lite grann vad jag gör i min trädgård just precis nu och som också involverar bokashi. Och precis som första frågeställaren var det Eva här som undrade vad man ska göra när man inte har någon ledig plats att gräva ner på, så bunkrar jag mycket bokashi nu och har dem inomhus i ett tvättskåp. Jag tror att gruppen på Facebook heter bokashi.se. Om ni söker på bokashi eller bokashi.se på Facebook, så ser ni alternativ för om det är en sida eller om det är en grupp, och så klickar ni på grupp. Den heter Bokashi, skriver Jenny nu. Vad bra, då vet vi hur det funkar. Så att jag bunkrar bokashi-kompost och så fort som jag har en yta som jag vill så eller plantera, där jag har skördat någonting, så gräver jag ett hål. Det kan vara litet, stort, brett, smalt, beroende på hur mycket plats det finns. I en pallkrage så kan jag till exempel gräva bort det översta lagret av 10-20 cm jord, beroende på hur mycket som finns. Lägger det i en skottkärna, tömmer ner på kanske kompost och kanske varvar med gräsklipp eller löv eller liknande. Och sen så lägger jag tillbaka jorden. Och då har jag så att säga gödslat jorden underifrån. Så jag gör inte så här som traditionell gödsling med djurgödsel innebär, att man myllar ner det i jorden och så. För då kan jag inte lika lätt så eller plantera. Och det är så himla smart det här. Gömmer undan köksavfallet, odlar på toppen. Det är helt genialiskt. Och sen ligger komposten där, och har inte det blivit perfekt jord innan vintern, så blir det till våren. Ja, det är bara helt suveränt.
Så jag gräver ner bokashi. Och sen så blandar jag upp gammal ful jord, till exempel i krukor där jag har odlat någonting under sommaren. Och det kan till exempel vara auberginer eller om jag har haft bladgrönsaker i någon kruka. Och så har jorden blivit ganska näringsfattig och kanske lite torr och så under sommaren. Och då vänder jag ner ny bokashi i en kruka och toppar till exempel med den där fula jorden. Så har jag en ny och jättebra odlingsplats. Och sen förbereder jag platser där jag kan lagra bokashi under vintern. Och det är det som tangerade Evelinas fråga. Vad man kan göra när man inte kan gräva ner. Så i min odling så lägger jag ganska stor vikt vid att göra förberedelser som gör det lättare för mig att odla senare. Så bland annat förbereder jag alltid en eller två tunnor eller pallkragar eller liknande i mina tunnelväxthus som är tomma på sensommaren, där jag kan varva ner till exempel ogräs eller den här fuljorden från använda krukor och vinterns bokashi-kompost. Så då när jag har en hink då som är färdig jäst inifrån och jag behöver hinken på nytt, och går jag ut i växthuset och så fyller jag upp då bit för bit en pallkrage eller en tunna. Och det är jättebra. Och det kan man göra utomhus också. När vi bytte soptunna för några år sedan, så då gjorde jag en liten provisorisk förvaringsplats för en vinter där och borrade hål i soptunnan under till. Och sen så varvade jag kompost och växtdelar i tunnan. Och en sån soptunna har ju hjul, så då var det bara direkt att dra ut den sen i köksträdgården och dumpa det där man behöver det. Så att alla såna här saker förbereder jag nu på sommaren och sensommaren innan det blir för mycket med all skörd som ska upp och så. Så att jag hela tiden försöker ligga ett steg före. Och det är väldigt viktigt för mig. Ja, hörni. Åh, det är så roligt att prata om det här och få så här, bubbla om detta. Och som sagt, jag skulle vilja prata mycket mer om allt det som gör på något sätt att det blir lite lättare och roligare att odla. Och bokashi hör till en av de liksom byggstenarna i min odling som gör att jag tror att jag kan hålla på och odla så här stort, därför att kompostdelen blir inte en belastning. Emily skriver en sak som jag bara gärna vill kommentera innan vi avslutar. Hur blir det med att variera växtplats när man återanvänder krukjord? Det här är ju ett spörsmål som vi kan applicera på många olika växtplatser, till exempel i en pallkrage också, där man återanvänder jord och så. Och alla sätt som vi kan stärka jorden på i våra odlingar, till exempel genom att tillföra mycket material utifrån. Alltså vi har gräsklipp, vi har löv, vi har halm och allt vad det nu är för någonting, organiskt material. Det stärker mikrolivet i jorden så till den grad att den blir bättre motståndskraftig och bättre klarar angrepp av olika slag från potatisbladmögel, finns det de som hävdar och så vidare. Finns de som menar också att klumprotsjuka på kol minskar ju mer vi så att säga spär ut jorden med nya saker som jorden kan bearbeta. Och likadant sägs det då vara med bokashi-kompost i krukor. Så att det stabiliserar jorden, och förbättrar mikrolivet i jorden så pass mycket så att mikrolivet i jorden kan pumpa upp liksom en bra motstånd mot saker och ting. Så jag använder ju bokashi-kompost uteslutande i mitt tunnelväxthus tillsammans med kiss som jag spär ut med vatten, en del täckmaterial, ingen annan gödsel. Och jag har i princip inget, de senaste 3 åren har jag inte haft bladmögel, potatisbladmögel i växthuset, däremot har jag det på friland. Så alltså prova, och sen när man ser att man får problem, då kan man börja felsöka, tycker jag. Men vi är så många som använder det här på ungefär samma sätt, så att det är stort leende. Hörrni, det blev lite längre här än man kanske hade tänkt. Jag ville gärna svara på de där frågorna som jag hade letat fram och så. Den här videon, den sparar vi nu. Jag ska försöka spara den. Och tjejerna på Bokashi kommer att lägga ut den i sina kanaler på olika ställen. Jag gissar att det blir på Instagram TV-delen på Bokashis Instagram. Kanske också några delar i händelser. Och kanske också på Facebook. Men ni håller bara utkik. Så om ni inte har kunnat vara med hela den här stunden så kan ni se i efterhand på något sätt när videon är bearbetad och sådär. Så hoppas jag att ni som är nya vågar prova. Gör något enkelt och testa och se hur det funkar. Det är möjligt att du blir lika entusiastisk som jag så småningom också.
skickar iväg en liten blomhälsning härifrån köket till er och hoppas att ni får en underbar dag i trädgården, slipper allt regn och kan vara ute och njuta av allting som växer. Och skickar en stor kram från mig till er. Tack för att jag fick komma hit och prata om bokashi. Hej då!